brukar ju arbeta så hårt upp Dennis där. Det är klart att det kan säga, men det är på banan så på hitta ducken när han kör. Och det man kan göra då, det är väl så att det är klubbkamrater sinsemellan där uppe allihop i topp trio. Alex Karlsson, Erik Hult, Dennis Nilsson, och öppnar upp med återigen.